som är snabbast första biten, men det är inte så. Utan det är Jesper Ahlgren som var snabbast ner mot första kurvan. Och går väl ledande ur där. Tony Roth kommer bra på yttern där, men räcker inte ända fram. Utan det är Jesper Ahlgren som tar hand om ledningen. Linus Svensson på den andra plats. Tony Roth på tredje. Ja, han håller ytterkanten där, Roth. Men då kommer Sjögren på innerkanten. Frågan är om Roth kan dypa in på insidan. Nej, Sjögren är på tredje platsen. Oskar Arvidsson på en femte plats. Och då blir det ju lite blötare, men det är ändå bra fäste på dem fortfarande då. Jag vet att han har kört A-final här tidigare, men jag kommer inte ihåg om det var förra året eller året innan dess. Nej, i fjol var det väl Svinto som vann före Linus. Linus, ja. Hade vi Nordqvist med i den A-finalen? Jag undrar om det inte Ahlgren har rullat rejält i en A-final här någon gång också. Ja, det något minne, tror jag bestämt. Jag har sett något klipp av. Ahlgren är ju en sån som antingen går det lite riktigt bra, så går det inte alls. Men här går det ju riktigt bra än så länge för Jesper Ahlgren till ledningen. Han har inte bekymret av att sitta på en del i stolen i varje fall. Han sitter ganska högt, ser ut så. Han har sten på. Han sitter och fortsätter i stolväskan också. Rota försöker hitta lucka på skivan där bakom tredjeplatsen. Svensson är lite luckad framme på andra platsen och ner mot Sjögren på tredje. Roth är fortfarande på fjärde platsen där, så man kan attackera då Sjögren på den tredje positionen. Men då har limpan kommit igång igen i alla fall. Då får han lite luft under vingarna. Jag tror inte han kan köra i kamp i Ahlgren, utan Ahlgren har bra kontroll på detta hitet. Jag är mest imponerad av hur jäkla fort dammet försvann här. Dammar absolut ingenting nu. Nej, så är det bra. Det är lite vatten. Det är det som gör. Vi får in Linus Svensson på den andra platsen. Mattias Sjögren var vi på tredje. Tony Roth på fjärde och Oskar Arvidsson på femte platsen. Samtliga dessa chaufförer är då klara för